agora ho vado ieri sera. Stile och kör Kina Klova, så står över i stoppen där. Ja, nu kör ni skrapet framme. Säkert? Ja? Ja, det är en sån spansk grej som du träcker upp. Det är så stor och svaja. Svaja inte. Nej, det är sån och dänga. Så stora där. Det är skruppen.
den större fiskdåget äter honom. Så sporen står fast och sjön. Ja, kör vi en sigande här då. Ja, sams upp. Men det står där inne under. Vad köper du här då? 200 lyra eller om det är så. 200? Ska du hinna gå på? Nej, sant. Lika ju bad upp i sant, sant? Bara lirka. Bara pröva lirka. Thank you.
så går han nær her etter Solberg. Sikker fangst.